Nästa station, Katrineholm. Meddelande för resenärer vidare mot Göteborg här i Katrineholm. Ni blir hänvisade tåg 449 som avgår 21 och 21 från spår nummer 3. Ni blir alltså hänvisade till tåg 449 som avgår 21 och 21 från spår nummer 3. Ni som ska vidare till Göteborg här i Katrineholm. Och så ska jag ge er besked. Innan Linköping, ni som ska vidare till Malmö och Lund.
Men det är...